Hej och välkomna till ytterligare en video med mig, Lucas Signo. Det är så att jag inte har lallat upp eftersom att jag har varit sjuk. Är fortfarande lite sjuk. Men det är många som frågar vad har hänt mellan dig och Mio. Och ja, det som händer är att Mio har sportlov. Och vi ska sitta och spela en shotgun challenge. Hur känner du inför det? Det ska bli intressant. Det ska bli väldigt intressant. Jag har aldrig gjort bara shotgun challenge tidigare. Oh my god, en kille redan hittade en scar. Oh my god. Inte ens börjat den. Shifty, är det där du brukar landa eller? Jag gillar Shifty. Jag gillar inte Shifty. Shifty, lutar man där decent loot till en eller två personer och drar man vidare till Greasy, dödar den som har lutat allt. Så am I good to go? Das ist gut, ja. Ja, ja, very good, shit. Like, like, very much like. Blame it on the lag, blame it on the lag. Stämmer. Är det så att du skyller allt på lag hela tiden? Jo, men det kan nog vara ganska korrekt. Vi går på streamen liksom. Det var så fruktansvärt lag mitt under en shotgun fight. Det var typ så 2 FPS. Och så... Jag bara skrikade ut det liksom. Ja, det var lag liksom. Därför dog jag typ. Och så nästa gång... Ja, men alltså servern är ju helt... Alltså jag fattar inte vad som har hänt. Nej. Kommer jag inte ha shotgun, det är snyggt. Ah, det är en kille här. Jag springer och tar honom. Han hoppade ner här. Fuck, jag har ingen shotgun. Vilket håll sprang han åt då? Där är han. Nu så springer vi med mig. Knockad. Granat. Oh fuck. Granada! Jag har fått en ingen shotgun. Och han är här borta typ, under mig. Ja, men där borta. Nej, nej, där är du död, han andra är han. Ja. Han har inget vapen. Nu plockar han upp en M4, fuck. Nu har han vapen. Han har en M4. Han är kass. Ge mig din potion. Jag har två potioner till dig. Blå M4. Så, hur går det med killsen Mio? Ja, det går lite trögt va? Men det gör det. Det är ju tufft utan vapen. Så, nu har vi bra kill i alla fall. Jag har ju bara 4 skott till min shotgun då. Nej. Åh, pump, tack. Nice. Med båda vapen. Åh, oh, här är också en pump. Nej, jag orkar inte. Åh, oh, han är en tactical också. Bra. Hur många shells har du? 15. Okej. Okay. Åh, oh, en ammo box. Kom igen nu då. Yes. Ja. Okej. Okay. Ett material kan vara nice att ha. Det känns som att vi kommer att behöva så här. Speciellt om vi går långt så kommer vi behöva spela rätt aggressivt. Och kan vara bra med material. Känner jag spontant. Jag har en slurp, 2 minikits och ett medkit. Åh, en till taktik. En boogiebomb. Får man använda det? Skriv gärna i chatten, vad tycker ni? Får man använda boogiebomb eller inte i såna här challenges? Alltså jag, i challenge så brukar jag tänka att man får inte använda andra vapen som skadar en. Men som boogiebomb och den där impulsgrenaden. Alltså man får använda CC. Crowd control, alltså stuns och sånt. Ja, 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 precis. Så den är här uppe om du vill ha den. Jag kan ta den. Jag har inte riktigt plats. Okej, okay, vad skulle vi? Skulle vi gå till Greasy eller? Man står här uppe på kullen vid Greasy så brukar man alltid kunna ta de som kommer därifrån. Med tacticals. Ja, men de brukar springa förbi en liksom om man står här. Jag tycker det här går helt okej hittills i alla fall. Topp hälften.
Stämmer. Stämmer, stämmer. Ska vi se. Ja, jag ser dem. De är vid mittenbyggnaden. Mm, vi går ner och plockar dem. Vänta, han kommer hitåt. Ja, men vi måste ju närma oss. Men vi kan låta han närma. Ja, men du måste... Se. Nu har han ju sett mig. Så. Okej, okay, han bygger upp ett fort. LOL! Ah! Bakom oss! Okej. Okay. Och en annan kommer här också på marken, tror jag. Ja, han är på andra sidan här. Aj! Jag kan stacka minikills och slurp. Eller du behöver minikills. Ja, jag tar en minikills. Jag kan... Han var ännu med. Åh, kolla! Alltså... Jag har 2 medkits, 2 slurps och 6 minikills. Ska jag ta en slurp? Ja, du tog båda dem alltså. Ja, ta den slurp. Ja. Ska vi leta upp nästa offer? Jo, men det tycker jag. Jag ska att han bygger upp sitt fort där. Mitten liksom. Man bara, okej. Okay. Ja. Lika högt som... Ja, precis. Det blir till och med kortare än huset. Så ja. Editar han ju trappan också. Så han hade en halv trappa. Ja. Ja, man vet inte. Ja, där började vi precis. Så sålt det. Har du sett att den så där den gamla den. Dansen? Ja, precis. Den. Jag tänkte köpa den, men tänkte att nej, jag kommer inte tycka den där är kul om en vecka. Jag tycker alltså, den är kul fortfarande. Freshie fortfarande är den bästa dansen. Nej. Jo, det är. Överlägset. Elektroshuffle tycker jag är bäst. Nu har du fel, Mia. Nej. Okej, jag har... vad blir det? 17 shells över. Plus 2 laddade tacticals och en pump. Jag har 32 shells över. Kolla motellet här. Här är ju folk varit. Ja. Hmm. De har slått sönder allt på bron, så att jag ska gissa på att de har gittat. Shit, de har slått sönder här. Herregud. Blå pistol. Jag vill ha den. Kom igen, kan de inte lämna en liten pump efter sig i alla fall. Buske. Nå. Kan man ta det? Ja. Nej, det är alltid en dålig idé alltså. Ångras alltid. Ja. Behöver inte springa så långt. Eller? Shit, vad långt bort det var för mig. Så dansa lite. Dance. Jag undrar fortfarande om det kan vara svävande där uppe. Ja, det är... så här, alltså normalt sett när du slår ner saken så brukar de inte vara svävande liksom. De brukar ju försvinna. Ja, det borde ju vara så. Och typ framförallt chests. Men nej. Nej, not today. Vänta. Jag måste sväva på den också. Tyckte jag såg någonting norrut. Så kan inte du göra. Se. Jasså. Okej, emot Salty eller? Det känns jo. Som att det är Salty vi behöver typ stanna. Ja, det
Det känns som det. Ganska fattigt med folk. Ja, väldigt fattigt. Svagt alltså. Svagt. Mm, svagt. Noll kills. Ja. Kom närmare mig. Jag gillar att ha dig närmare mig. Ja. Vi satt på material i alla fall. Det är alltid något. Oh. Har du någon pump? Ja, en pump. Samma. Åh, jag ser folk 99 East. De springer från SE till East. Eller de är där borta. Ja, jag ser nu. 106. Ska vi rusha dem eller? Ja. De kommer till oss. Fuck. Ja, upp här på huset. Ställa bakom skorstenen. Oh fuck. Jag har buggybomb. Buggybomb. Jag kommer kasta den på honom nu. Jag HS-ade honom. Han är skadad. Den andra sitter bakom trädet. Okej, okay, han gick in i byggnaden. Nej, här. Knocka en. Och han andra är där borta. Han är bakom trädet. Fega jävla. Ja, man skadar ju 9 HP på denna. Alltså! Hur kan du få alla? Det är orättvist. Kung är jag! Skar! Jag skadar ju hur mycket som helst. Chest här alltså. Bandage! Åh! Oh. Blå attack. Blå? Ja, bye. Jag har 53 kills över. Ja, det är lugnt jag har. Som sagt, vi borde ju typ stanna här, alltså. Japp, det borde vi. Vi sätter oss i tusenkamp, eller? Typ det här. Ja, men detta här har ju källare. Det har källare, det fan. Ska vi sätta oss och kampa i en källare? Ja, men vi kan ju vänta in lite folk i alla fall. Vänta, låt mig sätta ut en trap i ett annat hus. Nej, vänta. Oh shit, den där dörren öppnades på det där huset som jag var på väg mot. Retreat! Åh, oh, till... Nej, impulsive grenade. Åh! Var det du som slog, eller? Japp. Yep. Kan man inte sitta sig ovanpå dörren? Där är han. Vi kan ju stå här och dansa. Har du traps? Jag har en. Sätt ut typ här. Taket här. Stänger vi dörren. Kommer salt från dina applåder. Är det lite... Alltså det kommer salt från dig när du dansar. Fattar du salt du är? Går jag ner, skvätt av allt. Femton kvar, Lukas. Ja. Tror vi kan klara det här? Ska vi kolla läget, eller? Ja, vi kan. Ah! Shit, jag visste inte att det var du. Jag vill ha de här impuls. Drick den om du vill. Ja, det var bara en om man skit. Så snäll. Det är en pump till här.
double pump. Vill du ha en i blå tech? Jo. Ligger den. Psyk. Djupt. Nej, det öppnade droppet. Det går inte att ta det. Ja, jag ser att de springer här nu. Oh fuck! Sorry, sorry, sorry. Nej, vad har du gjort? Okej, det springer en buske där uppe. De är typ på gatan. Hör du där? Är det du? Och nu skjuter de. Oh, vi är nästan säkert också, Lucas. Vi kan ju bara vinna det här alltså. Jag tycker vi ska stanna här uppe. För jag har gjort så att man tror att man är i att vi är i källaren. Ja, oh, true. RPG. Ja, det är det jag tänker, om vi är i källaren och de bombar oss med RPG så kan det vara lite. Vänta, jag vet. Vi slår sönder denna. Ah, snyggt. Så kan vi ha så här. Om vi skadar den lite. Okej, det räcker, du behöver inte skada den så mycket. Man kan se, så kan man se ut här. Ful är. Eller om man bara håller in cirkel. Nu kan jag se allting som händer. Jag tycker du ska göra samma på denna sidan. Vänta. Det är dropp, tror jag. Nej, jag lyssnar. Jag ser droppet här nu. Det är 60. Det är någon här. Oh fuck. Okej, okay, de är här på nordöstra sidan. Japp. Dansa med min shotgun till och med. Oh fuck. Det är någon 210 som skjuter på någon ene. Ja, de kommer upp här nu. Kommer upp här ovanför oss. Ovanför oss. Kommer in där, kommer in. Ah, jag springer. Nej. Du hjälper mig, Johan. Du hjälper. Fy fan vad snyggt! Oh my god vad snyggt! Vi gick in i trap. Han tog damage! Det är fan det snyggaste jag sett! Jag kan se en minishield. Nej, vad dåligt jag aimar! Det här är det sjukaste jag varit med om! Oh my god! Jag vill leva fortfarande. Oh, herregud. Jag har ett medkit och två minikills till dig. Fy fan vad snyggt du spelar! Oh my god! Sjukaste jag sett. Oh my god! Den där jävla... Vad fan heter den? Den jävla plasmaskiten. Impuls... Ja. Ner den, ja. Oh my god. Plocka på mig all heal här nu bara. Ja, jag siktar så jävla dåligt där alltså. Jag hade tur att de inte finishade dig och bara stod och skulle heala.
Ja. Åh, oh, nu har vi launchpad och shit vad loot det är. Alltså, åh oh, herregud, gulliga skar och så. Åh, oh, grampen. Det är bara fem andra kvar. Tre andra kvar. Åh, här är... Ja, jag har tre andra kvar, ja. Jag droppar en launchpad till dig om du vill ha. Jag har en... Droppar du lite ammo till mig? Jag behöver ju ha 500 där, skott. Oh fuck! Vart ifrån? West. Åh, oh, det finns ju bandage här vid mig i alla fall. Jag har... Oh fuck, de kommer nu 250 snart. Ovanför, ovanför! Nej, jag hann inte bygga. Kom igen, snyggt! Hans sista! Ja då! Nej! Stormen! Jag måste lämna dig! Jag vet inte, jag kan hinna krypa iväg kanske. Nej! Ah! Nej, sniper! Klarar du? Nej. Nej, jag har Shaggy här ute om du vill springa in och hämta sen. Fuck. Du vinner det åt oss, Lukas. Ah! Det är en mot en! Han är där inne. Ja, det. Jag har ingen HP i det. Där, ja. Oh my god. Jag hänger explosives, det är det. Nej. Det är läskigt alltså. Det är läskigt, Mio! Man vet att han är där inne någonstans. Men var? Jag har en chans. Jag måste dra till pumpåspån. Mm. Alltså, vad ska man ens sätta för titel på det här gamen? Jag tror jag kommer komma upp där. Nej. Det är som att han var utanför. Shit, jag är nervös. Oh! Yes! Yes! Oh my god! Oh my god! Oh my god! Så perfekt! Det hände inte precis, va? Det hände oh. inte! Vad gör han på slutet? Oh my god, vi vann! Herregud. Oh my god. Det är det sjukaste jag sett. Vilken jävla game. Vilken jävla game. Damage taken 600. Oh my god. Ja, det är Mio. Vad ska vi säga om det här gamet? Ja. Alltså det är helt sinnet alltså. Som sagt, jag vet inte om jag ska döpa den här till. Oavsett vad, tack så mycket för att ni har tittat på den här videon. Glöm inte att följa Mios kanal. Jag kommer länka den ner i beskrivningen. Så ses vi till nästa gång vi ska göra någon slags challenge. Ha det så bra allihop. Tja.